Idag så tänkte jag att vi skulle snacka om banläggarfällor, något som gör en orienteringsbana både roligare, mer utmanande och framförallt något som du måste känna till för att inte gå in i en av de här då, helt enkelt. Och jag tänkte ta upp 3 stycken exempel. Det första är utgångsriktning, det andra är karaktärsändring och det tredje är tempoväxling. Och det första då, utgångsriktning. Man skulle kunna säga att när vi har en sträcka där vi har lite vägval, det finns lite olika alternativ. Det är inte alltid det bästa vägvalet som har den lättaste utgångsriktningen. Banläggaren kan lura dig att springa ut på ett dåligt vägval genom att ha ett väldigt bra, lättlöpt stråk ut på det sämre vägvalet. Och jag tänkte faktiskt visa upp ett exempel här då. Här har vi en långsträcka från 1:an till 2:an då, där vi har 3 stycken större vägval. Ut på vägen till vänster och sen runt genom det här lite mer stökigare området, och här finns det många olika vägval man kan ta. Jag har ritat in det som jag tror antagligen är det snabbaste här då. Och sen så har vi ett rakt på vägval och ett högervägval som är rätt så lika varandra, men med lite annorlunda början där då. Min tanke med den här sträckan, det är lite grann att jag skulle vilja försöka lura ut folk på vänstervägvalet, som jag nog ändå tror är lite sämre om man inte är riktigt duktig på att springa väg. Jag skulle tro att ett rakt på vägval här är det bästa. Det är lite stökigt i början och lite klurigare i början, men sen får man en mycket finare andra halva på den här sträckan jämfört med det här vänstervägvalet då, som är ganska så dåligt efter att man är klar med vägen där och måste ta sig igenom det här lite brötigare området och upp till kontrollen. Men om vi bryter ner den här sträckan då, så tanken här i början då, det är att det ska vara lätt att springa ut till vänster där på vägen. Det ser ju väldigt fint ut att springa på den här vägen. Den går en bit från strecket, men den är ändå lite inbjudande så. Medan det ska vara lite tuffare att ta det här beslutet att springa rakt på, för man har det här lite gröna, det här lite steniga området som är liten, ja, men det ska kännas lite motigt att springa ut på det, trots att det antagligen är det bästa vägvalet i det här fallet då. Så det är på så sätt så kan en banläggare lura in en till att springa ut på ett lite sämre vägval då. Och när vi kommer till slutdelen av sträckan så är det ju vänstervägvalet är ju klart sämst här. Man måste undvika mycket grönt och man får försöka hitta de bra stråken och kanske mer väja tillbaks in mot strecket där för att hitta en bra ingång till kontrollen. Det gör det lite svårare att ta kontrollen på ett bra sätt. Kommer man från fel håll in mot kontrollen här så kan det bli lite lurigt att ta kontrollen på bästa sätt då. Yes, det var utgångsriktningen. Vi kliver vidare till nummer 2 som är karaktärsändringen. Och den hör lite grann ihop med den förra också. Om banläggaren har hittat en rolig långsträcka till exempel, då kan han eller hon då använda sig av lite intensivare kartläsning innan. Slänga in några kortsträckor, lite detaljerat område kanske eller något sånt. Försöka få till lite svårigheter just innan så att det ska vara svårt att läsa in det bästa vägvalet på den här långsträckan, så man får lite mer spridning på långsträckan sen då. Svårare att göra det bästa valet helt enkelt. Då passar det väl alldeles utmärkt att titta på den här långsträckan igen då. Man skulle kunna tänka sig att det skulle kunna se ut så här, att vi har ett gäng kortsträckor precis innan kontrollen som gör det lite svårare att ha läst in den här långsträckan när man kommer fram dit. Det är väldigt mycket riktningsförändringar här, det är ganska så grov mark, ni ser att det är väldigt mycket sten och så, och båda de här grejerna bidrar ju till att det är svårt att hålla framförhållning, det är svårt att läsa kartan, man måste vara ganska mycket i nuet. Så det här är ju också en typisk banläggarfälla, att man innan de här viktiga momenten tvingar till en intensiv kartläsning då innan man ska gå ut på sitt viktiga vägval då. Men då gäller det ju att i första hand så ska man ju då ha försökt läsa in den här långsträckan i förväg. Så tidigt du kan under din bana, läs in vilka stora viktiga långsträckor finns under den här banan. Ja, men så att man vet lite grann vad det är som kommer, så att man inte står där sen och är förvånad över att oj, här var det en jättelång sträcka som jag inte riktigt har spanat in. Så att det är jätteviktigt att ha den där framförhållningen då. Men om man då inte skulle ha det och ha lite granna, men inte riktigt hållit igång och kommer fram till kontrollen och ser att oj, här var ju en jättestor långsträcka. Gå då inte i banläggarfällan och spring ut på det som först ser bäst ut, utan ta några extra sekunder och titta vilket vägval är egentligen det bästa. Det kommer man att tjäna på i längden, kan jag lova. Så det är jätteviktigt att stanna upp om du är osäker och ta några extra sekunder där då.
Och ytterligare en del i den här vanliga fällan, det är ju också att när vi kommer in till kontrollen, då kommer vi med vinkeln som är perfekt för att sen fortsätta rakt ut på vägen, vilket också gör det ytterligare lite lättare att då fortsätta ner och fortsätta ut på det här vänstervägvalet istället för att vända tillbaks lite och gå ut på det här lite mer rakt på vägvalet, alternativt helt tillbaks till vägen bakåt och gå ut på högervägvalet då. Yes, och så den tredje fällan då, som är tempoväxlingen. Och det här finns ju på massa olika typer av sätt, men man skulle kunna säga om du har en sträcka där du första delen av sträckan har ganska så lätt, det är kanske mer lättlöpt, men du kan bränna på i ganska bra fint tempo. Men sen när du börjar närma dig kontrollen då kanske det är ganska mycket svårare. Du måste dra i handbromsen, du måste verkligen lugna ner dig, fokusera på din orientering så att du kan orientera hela vägen in. Och då är det så lätt att man bara glömmer bort det, kör på i den här takten ändå och gör ett misstag på grund av det då. I det här exemplet då så går vi från höger till vänster i bild, från 1 till 2 då såklart. Och på den här sträckan kan man väl egentligen säga att de 2 första tredjedelarna är rätt så löpbetonade. Du har först ett lite grönare, brötigare område som visserligen kanske inte är sådär jättelätt att ta sig igenom, men ändå fokuserar mer på löpning än på kartläsningen. Och sen kommer du ut i det här vita området med öppen skog där du antagligen kan bränna på rätt så bra. Och sen så avslutar vi med ett superdetaljerat område där kontrollen sitter nedtryckt i ett litet kärr. Och här gäller det ju verkligen att kunna dra i handbromsen, sakta ner när man börjar närma sig kontrollen, se till att man går upp på rätt ställe. Var jättenoggrann, för annars är det superlätt att gå i en sån här vanliga fälla där man kommer in med alldeles för hög hastighet, är inte beredd på kartläsningen och missar kontrollen helt enkelt. Man kan ju även komma söderifrån på stigen här då också till den här kontrollen, och det bjuder ju även det in till hög hastighet hela vägen in då. Försök se det här när ni tittar på sträckor. Är det väldigt detaljerat vid kontrollen och innan dess är mindre detaljerat, då är det lätt att man glider in i en för hög hastighet in till kontrollen. Så kom ihåg det, dra i handbromsen så kommer ni klara den här vanliga fällan alldeles utmärkt också. Yes, men det var egentligen allting jag hade för idag. Det blir inget avsnitt nästa vecka utan vi kommer tillbaka igen om 2 veckor, och det blir inte heller på måndagen den veckan utan det kommer lite senare i veckan, kanske till och med framåt helgen skulle jag nog tippa på, för jag kommer vara borta där. Men jag ska försöka få ut det så snabbt som möjligt och det kommer bli ett superkul avsnitt kan jag lova er. Så tryck gärna i den här subscribe-knappen om ni inte gjort det redan och klockikonen så får ni en liten notifikation när vi släpper det avsnittet. Och ni får jättegärna trycka en tumme upp om ni tycker det var kul att hänga med här med lite vanliga fällor. Annars får ni bara träna på nu, för det börjar närma sig och när nästa avsnitt kommer ut, då är det mindre än en månad kvar. Titta på gamla avsnitt, förbered er, ge ut, orientera. Gör de här sista finsliparna nu inför O-ringen så kommer ni vara helt förberedda, är jag övertygad om, när första etappen drar igång den 25 juli. Men annars får ni ha det jättebra till nästa gång, så ses vi då. Ha det bra. Hej!